Fysisk aktivitet är livsviktigt. Genom idrott kan vi både göra hälsovinster och öka vårt välbefinnande. Det här vet vi, för våra kroppar är byggda för att röra på sig. Men för personer med en synnedsättning blir fritiden ofta stillasittande. Det beror på att det saknas möjligheter att prova på och skapa sig ett intresse för idrott. Men det finns massor av aktiviteter att upptäcka om de är roliga. Det beror också på att det finns få ledare som hunnit upptäcka att skillnaden inte är så stor mot att träna andra idrottare som kan ta initiativ och ge stöd. Tyvärr blir resultatet detsamma. Att idrott är en aktivitet som inte alla kan delta i. Och inte då bara själva aktiviteten, utan också den gemenskap och glädje som hör till. Bristen leder också till att många människor går miste om en social knutpunkt i livet, där meningsfulla relationer och sammanhang kan växa fram. Precis som i all idrott behövs engagerade ledare och initiativ för att skapa dessa möjligheter. Att bli ledare är å ena sidan enkelt. Det enda du behöver är vilja och sunt förnuft. Å andra sidan kan det vara en betydelsefull och väsentlig skillnad i någon annans liv. Det är de som är fysiskt inaktiva som har mest att vinna på din insats. En person med synnedsättning ska inte bli hindrad från att upptäcka nya aktiviteter. Och det finns väldigt många spännande idrotter som du kan bli ledare för. Så om du känner dig intresserad av att engagera dig, tveka inte på att höra av dig till din lokala förening. Och du, känner du någon med synnedsättning som borde följa med? Ta med den då!